Det är äntligen dags för en av mina absoluta favorit julkit någonsin. Och jag brukar öppna den här varje år och jag brukar göra det under kalendersäsongen för att ni brukar alltid be om det. Det här är Estée Lauder's, deras julkit. Kommer alltid i en sån här supersöt liten necessär. Och enda anledningen egentligen till varför jag alltid köper den här är för att den här produkten eller det här kittet innehåller en av mina absolut favorit hudvårdsprodukter genom tiderna. Och i år vet jag att den innehåller också någonting annat som jag älskar. Och bara det här serumet som är här i kostar nästan lika mycket som kittet i den här storleken, vilket gör att allt annat blir bonus. Och i år är det ännu bättre, jag ska snart berätta varför. Förra året öppnade jag den här och ni tyckte att det var jättekul. Jag tror också att jag testade sakerna i den videon, det kommer inte jag göra idag. I'm super sorry, men det finns ingen energi kvar efter de här sista veckorna att spela in någonting vanligt som jag inte behöver på kanalen. Det här är i alla fall Estée Lauder's julkit och det är så himla bra. Super super söt necessär i år. Det brukar alltid vara en jättesöt necessär, så jag är inte chockad. Jag har inte ens öppnat den här än. Jag kommer givetvis, precis som alla andra kalendrar, att länka den här nedanför. Jag använde också, jag beställde den här från Kix och jag använde också min 20% på valfri vara. Det kan ni göra på alla kalendrar och allting. Och då blev den här ännu billigare. Åh, den är så fin! Kolla på insidan, den är rosa! Och sen står det här lite antar jag. Det här blir inte lika mycket surprise för jag vet vad som brukar vara inne i den här. Jag vet bara att i år är det någonting extra. Vi ska börja med att prata om The Big Bad. Och det här är alltså Estée Lauder's Advanced Night Repair. Och det här är deras 30 ml. De har ganska nyligen, från förra året tror jag, jag tror inte de hade gjort om förpackningarna än, gjort om den här. Men den här är så bra, jag älskar det. Det här är liksom the OG återfuktande hyaluronic acid serumet. Ni vet, de här är bra, den här är så bra. Jag kan inte säga någonting annat. Dock så är den här sjukt dyr tycker jag. Alltså jag har så mycket favoritserum som, alltså återfuktande serum som är så mycket billigare för märken som Dr. Ciracol och massa. Men det här är liksom, jag kan inte svara på hur många sådana här jag har gått igenom. Om ni söker på den här på min, om ni bara söker på Estée Lauder Margareta Gräs så kommer det komma upp flera hundra videor känns det som, där jag pratar om den här. Den är fenomenal och jag älskar den fortfarande precis lika mycket som jag alltid har gjort. Så det är för den här som jag köper det. Om ni sen går tillbaka till min kanal också när ni ändå är där, så gjorde Look Fantastic och Estée Lauder ett, jag vet inte riktigt när det här var, jag vet inte ens om vi hade flyttat till Mölndal än, men kanske. De gjorde i alla fall en sån här limited edition låda. Och då kom de här två produkterna med i den lådan. Nu ska vi se om jag kan få upp de här utan att göra illa mig. Det här är i alla fall Estée Lauder's Revitalizing Supreme Plus. Okej, jag börjar med dagkrämen. Och den här är inte fullstorlek i den här. Nu ska vi se. Den här är 15 ml. Och jag älskade den här. Det är väldigt sällan som jag testar en hudvårdsprodukt. Gud, jag ska försöka få upp det under tiden jag pratar. Det är väldigt, väldigt sällan som jag öppnar en hudvårdsprodukt, testar den en gång och sen liksom håller kvar den i mitt badrumsskåp tills den är slut. Det gör jag nästan aldrig. Jag brukar testa, utvärdera och sen rotera jag. Men de här busarna, här är alltså den matchande ögonkrämen som också då är i 7 ml. Alltså jag älskade de här. Jag har inte köpt dem efter den boxen. Jo, en gång har jag köpt dagkrämen förresten. För att de är dyra. De här är jättedyra. Det här är Estée Lauder's typ anti-aging krämer. Som är sjukt populära, finns det en annan till varför de är med i Estée Lauder boxen tänker jag när det väl begav sig liksom. Men de här är perfekt på min torra hud, de är feta och mycket fukt som verkligen hjälper till att jobba med min torra hud. Men alltså jag älskar de här är så bra. Så lätt, jag såg att kittet kom och jag hade fått några frågor, ska du öppna den i år igen? Och jag tänkte nej, jag ska nog inte det. Jag har så mycket hudvård. Men sen såg jag också den här och jag har ingen öppnad. Jo, jag har en öppnad sån här i badrumsskåpet nu, men den är nästan slut. Och jag tänkte, fuck it, låt oss bara. Men de här övertalade mig för att jag älskar dagkrämen och framförallt dagkrämen. Ögonkrämen är också härlig, men dagkrämen är fenomenal ifrån deras Revitalizing Supreme Plus. Super nice. Sen finns det ett, alltså jag har råkat dra upp den här plastgrejen här nu. Nu ska vi se. Jag har också i den här fått ett Estée Lauder Advanced Night Repair. Är det här bara exakt likadant fast det lilla? Det här måste väl vara
Det här måste ju vara, vi kan ju inte få ett exakt samma till. Jo, det står Tamisata. Jag trodde att det var lilla ögonserumet. Men vi har alltså fått ett litet vanligt, eller? Ska det verkligen vara så? Kanske. Det här är alltså exakt samma produkt, eller? Det är bara det att, alltså jag trodde att det var ögonserumet och det vanliga serumet. I'm not mad about it. Sen är det, jag kör väl hudvården. Den här är också fantastisk. Det här är inte en typ av produkt som, men gud, som jag kanske egentligen hade spenderat mina pengar på. Men jag har köpt det här kittet flera år i rad och jag brukar alltid använda slut på det och jag tycker jättemycket om det. Det här är Estée Lauder's Gentle Eye Makeup Remover. Det är alltså, tänk att du ska lägga på någon typ av cotton pad eller handduk, hålla och dra bort din ögonsmink med. Och den här är fantastisk, den löser upp all ögonsmink, all franslim, allt sånt där. Och den är skitbra verkligen. Men jag gillar ju att använda en olja, jag behöver liksom inte det extra steget som jag, som... men jag gillar att använda en första stegsrengöring med olja som löser upp all makeup etc. Och sedan rengöra huden med en vanlig rengöring. Men med det sagt, nu när jag har den här, jag kommer absolut att spara den till mig själv för den är fenomenalt bra. Så bra. Det är bara det att jag inte... ja, jag hade inte spenderat mina pengar på det. För att jag tycker att Niveas variant funkar minst lika bra. Men den är sjukt trevlig och irriterar inte mina eksem på mina ögonlock ett enda dugg. Och det är bra. Det gör många. Sen har vi fått deras Sumptuous Extreme heter den här va? Vilka jävla vad de här satt hårt i alla fall. Det är i alla fall deras bästsäljande mascara. Och den är också i full size där. Ja, Sumptuous Extreme Lash Multiplying Volumizing Mascara. Jättetrevlig mascara. Brukar använda den, brukar också vara med. Brukar använda den, brukar använda slut på den. Har alltid gillat den, men det är ingenting speciellt tycker jag. Med det sagt, alla de här sakerna är sjukt bra. Som jag pratat om hittills. För priset. Det är svårslaget. För att priset på per produkt i det här kittet är otroligt lågt. Om ni slår ut på produkt, vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 produkter. Jag tror att jag betalade, gud jag vill inte säga rakt upp och ner, men jag har länkat den här nere. Jag kommer inte ens ihåg, också en 20% på det. Sjukt bra, den här är super trevlig. Stor chans att jag behåller den. Jag har väldigt mycket mascara igång, men stor chans att jag behåller den för den är riktigt härlig. Sen är det de sakerna som är limited edition för själva kittet. Det är två stycken ögonskuggspaletter. Och jag kan inte tala för kvaliteten överhuvudtaget på de här. För att jag har ju inte testat dem. Men kvaliteten brukar vara ungefär samma år efter år. Oj, nu slängde jag plasten på den ena. De är väldigt neutrala. Med andra ord väldigt, väldigt Estée Lauder. Ni ser ju här, det är två stycken olika. Tanken är att det ska vara som en highlighter eller ett rouge här ute. Och sen är det lite blandade ögonskuggor. Ögonskuggorna är absolut inte dåliga. Men det är ingenting, sånt här. Det är väldigt, väldigt snälla ögonskuggor som är väldigt lätta att jobba med. Och ganska lågpigmenterade. Men du får fortfarande färg från dem. Och de är absolut trevliga och de är jättefina på utsidan. Men det är liksom inte... nej men vad ska jag säga? Det är inte världens bästa kvalitet. För de här är gjorda bara för kittets skull. Med det sagt, förra året använde jag mina ganska mycket. Jag har dem kvar på hyllan så de har inte ens åkt i utrensningen. Jag tyckte jättemycket av dem och i år är de ju så söta. Så det är stor chans att jag behåller dem även i år. Sen har vi två stycken vad jag antar är Lip Gloss. De är också i full storlek. Det är det. Nu ska vi se här. Pure Color Envy. Det är liksom, antingen så är de här limited edition färger eller så är det bara förpackningen. Men det är i alla fall i färgen 307 Wicked Gleam som är den röda och 104 Naked Truth. Och de här är så fina. Alltså shit, kolla. Jag tar lite av den här. Eftersom den matchar vad det jag har. Bara, den var väldigt hård. Nej, okej. Ursäkta. Luktar som en marshmallowdröm. Helt jättefin, matchade min läpp perfekt. Två stycken jättefina läppglans, kommer absolut att behålla dem. Det mörkröda kanske inte, för att jag brukar sällan ha en glossy sån här färg på läpparna. Det är större chans att jag kanske behåller de två sista sakerna i kittet. Och det är två stycken läppstift, även de i full storlek. Så ni hör ju liksom, det här är Pure Color Envy i Discreet och Carnal. Jag visar Carnal först, superröd, här har vi julläppen. Och sen har vi, perfekt liksom, lite mörkare nude på mig. Och det här var alltså Discreet. Så
superfina. Och formulan på de här Pure Color Envisarna är magiska. Och jag älskar limited edition förpackningen. Alltså den är så fin. Jag hoppas att jag hinner använda de här en hel del. För de är så fina. Och det är det som är i det här kittet. Det är som sagt ingenting. Jo, det är faktiskt någonting jävligt spännande. Jag ska slänga ut den här plastgrejen. Jag gillar att spara den här. Den här är också lite, alltså den är inte så flimsig i år, utan den är ganska hårt packad. Den här brukar jag ju göra som ett kit till någon av mina vänner, eller när man ska ge bort någonting perfekt. Men jag tycker att det här är helt fantastiskt. Bara för serumet. Och typ, om du gillar serumet och en produkt till, så är du liksom i hamn prismässigt. Så att jag tycker definitivt att om du är sugen på Estée Lauder, så vet jag att det här är ett fenomenalt kit. Så kika på det. Jag länkar allting här nedanför. Gå jättegärna via min reklamlänk om det är så att du handlar om. Det betyder jättemycket för mig. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att titta på mina ordinarie kalendervideor. Det betyder jättemycket för mig. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!